Innan veckans avsnitt börjar så skulle vi vilja be er om en sak. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Eurotalk, sista veckan på YouTube innan vi flyttar över till dobb.tv. Gå gärna in dit och registrera er. Första två veckorna är helt gratis. Och om ni vill ha en sån här rackarns fin hoodie som jag sitter med, som även Noah ska få efter programmet. Ja, det här har blivit lovad. Så tecknar man sig upp för ett så kallat guldkort och får man hoodies och man kommer få inbjudningar till... Förmånsbeskattas han då för den, eller? Det får du prata med Expressen. Börja om programmet. Inbjudningar till olika coola evenemang som vi kommer köra under året. Det är guldmedlemskapet. Om ni bara vill titta på Eurotalk så är det 39 kronor per månad eller 299 kronor per helår. Och för alltihopa är det 59 spänn per månad för hela Dobb.tv. Dobb.tv alltså. Det är där vi kommer vara framöver. Och Eurotalk Weekend kommer komma tillbaka, eller hur, Christian? Mm. Är du taggad? You bet. Ja. Nej, men absolut. Ny sponsor. Ja. Fram emot fredagarna helt enkelt. Ja. Och ingen spelsponsor, så är det. De är borta. Ja, då får man sluta säga you bet. Ja. Det är förvirrande. Jag har precis köpt ett årskort på dem. Härligt. Ja, visst. Kul. Tycker ni ska göra också. Ja. Ja. Härligt. Ja, men tack Martin. Vad kul att du gör det. Så att in på dobb.tv. Vi kommer lämna YouTube. Alltså ett helsvenskt alternativ istället för den här amerikanska draken som äter upp tv-medier. Det är ju sätta ribban högt och börja konkurrera med YouTube. Ja. Vi säger välkomna till Noah som ni såg kom hit. Och Makoto är kul. Har hänt fina grejer i Spanien. Och som alltid är ju Martin Åslund med också. Och om jag säger Rydinger och hans två mål i helgen, vilket var schysstast? Men då, är det en kuggfråga? Nej, nej. Det andra var ju sjukt. Det låter en filosofisk fråga. Ja. Den andra var helt sjuk. Ja, visst var det? Bra, för det är det jag ville snacka om. Vilken jävla nick det är. Det går typ inte att nicka så. Jag trodde inte att han kunde nicka så. Det känns... Jag trodde inte att någon kunde nicka så. Shearer kunde nicka så. Okej. Okay. Men den här killen tror jag inte kunde nicka så. Nej, inte jag heller. Och han är ju en som jag har varit lite tveksam till, men på något sätt växer och växer hela tiden. Det är typ den bästa försvarare just nu, eller? Ja, det är han. Mm. Såklart. Och det säger ganska mycket om Chelseas problem. Så kan man också vinkla det. Men han är den första i Chelsea att göra två mål som försvararen sen. Vem då, gissa? John Terry. Gallas. John Terry.